Jimmy Åkesson vill kartlägga muslimer. Det berättar han i en intervju med Svenska Dagbladet. I intervjun med tidningen säger Sverigedemokraternas partiledare att han vill utreda hur attityder i den muslimska befolkningen kan kartläggas. Han säger till Svenska Dagbladet att han inte tror att varenda muslim är terrorist men att han tycker att Sverige har gått för långt. Åt andra hållet. Och åt Han säger också att man vet att det inom den här religiösa gruppen finns strömningar som är mer radikala när SVD frågar partiledaren om han menar att man ska använda sig av enkätundersökningar svarar Åkesson att det görs i andra länder och sen säger han att Sverige har varit naivt. Sverigedemokraterna vill sammanlagt släppa in 4 000 kvotflyktingar om året och stoppa alla andra asylsökanden. I intervjun med SVD säger han även att Sverige bör stödja Frankrike i kampen mot IS eftersom han menar att det var ett dåd riktat mot hela den västerländska civilisationen.